Kom igen, gå nu. Ja. Kom igen nu. Det står still. Nu må du komme, kom igen nu. Kör på. Perfekt, tack. Tack, då var jag färdig. Vad det jag ska visa. Ja, så du. Är du okej? Ja, du är enig. Du är jättebra. Ska jag ta huset samtidigt? Ta det huset samtidigt? Det är inte bra. Okej. Okay. Var lite där du kommer med mig. Okej. Okay.